Alltså det är ju inte ett dåligt område du har fått att komma på. Längst i norr ända ner till Mälardalen. Men nu tänkte jag att vi tar oss till Jönköping. För där finns du, kollegan Tova Julin. Är det motorfest i stan hos dig? Ja, men det är ju mer traditionsenligt över oss helgerna. Så här brukar det ju vara mycket, mycket, mycket trafik på E4. Då nästan alla anslutande vägar här kan man säga. Så att jag såg mig lite själv och tänkte åka på den här mässan. Så mycket rekommendationer då. Välj en helt annan väg och undvik Jönköping ifall du bara ska passera. Undvik Jönköping bara. Ja, men det är 80-90 000 personer som väntas komma. Så det är stor risk att det blir jävla problem här genom stan. Men kul kalas, tänker jag. Om vi tittar lite grann längs kusten då och tar oss från Ölandsbron till Göteborg, vad har du att bjuda på då? Ja, men vi börjar väl just på Ölandsbron, för där har det varit arbeten igång under en stor del av våren hittills, så kommer ju vara det troligtvis under påskhelgen här också, så att det brukar bli kö där i vanliga fall, så att det är stor risk att det torkar igen ganska rejält där också när då påskbefiken och det som ska över till Ölandsbron. Så att det får man nog räkna med att det kan vara ganska så stökigt. Och sen E22 och Söderköping istället om vi tar oss till Östergötland. Och det är ju riktigt flaskhals där det verkligen också brukar korka igen för den semestertrafiken som ska söderut. I övrigt Smålandslänen ser rätt bra ut utöver det här då. Däremot i Göteborg stora problem där just nu. Ett tidigare arbete på E6 där gör att det är köer åt båda håll just nu. Både på E6 och E20 in mot stan. Och nu för lite stund sedan en olycka då i Tingstationen söderut som också gör att det går ganska så sakta och rätt så stökigt. Har du något att säga om tåg och flygtrafik? Har du något positivt så får du gärna lyfta det också. Ja, än så länge flygtrafiken ser väldigt bra ut om vi ska ta det positiva. Däremot så ska det vara en del tågstörningar i Halland nu under påskhelgen. Det ska vara en hel del arbeten igång mellan Kungsbacka och Falkenberg. Så att väldigt många tåg kommer vara inställda där under helgen. Så det gäller att man kollar upp extra noga för att det är ett buss som ersätter ett par av de avgångarna. Okej, tack så mycket. Är det något annat som du vill ha sagt? Annars tänkte jag att jag skulle ta mig mot Malmöhållet. Ja, men det är väl just åt Malmö då, E6 och Hamst neråt Ängelholm. Så var en olycka som inträffade för ett tag sedan på Hallandsås söderut. Där det faktiskt till och med är avstängt just nu på grund av lastbilsolycka och inget lugns där än så länge. Okej. Då säger jag hallå till Maria Mattsson på trafiken i just Malmö. Hur är läget hos dig? Jo, men precis som Tova sa här. Vi tvist om den här olika på E6an mellan Hallandsängen och Holm. Vägen är avstängd på grund av en avancerad bärgning som ska göras nu. Därför finns det ingen prognos när man öppnar upp E6an mellan Halmstad och Ängelholm, och det är strax efter trafikplats Östra Karl nummer 39. Det berör då dig som ska mot Malmöhållet. Sen har vi faktiskt precis fått information om ännu en olycka. Den här E22an mellan Malmö och Kristianstad, och det är vid trafikplats Ekrad nummer 32 mot Kristianstad. Själva körfarten är nu avstängd och även då en lastbilsolycka, och ingen prognos finns här heller. Men det rör bara körfarten då på E22an vid Ekrad mot Kristianstad. Du, Öresundsbron, rullar det på bra där? Ja, det gör det. Älskar att säga såna saker. Rullar det på bra där? Mm. Tycker jag att jag känner mig lite grann som er. Det är coolt. Ja, det är så coolt. Men du, tack snälla du. Nu när jag har er här alla tre, Maria, Tova och Caroline, vad blir era bästa tips nu då? Tänk på hur alla som spetsar öronen i bilarna, höj gärna lite, för nu kommer proffsens tips i trafiken. Vad vill du säga, Caroline? För min del så skulle jag vilja säga, tänk på den där hetsen, ta bort den. Och försök inte att köra in här när det är taskligt. Jag tänker att de som var stressade nu, som bara, det är för dig att sitta där och säga det. Ja, då är det dig nu i bilen. Tova och Maria, vad vill ni säga? Men jag är lite inne på samma spår faktiskt. Att det här, man säger inte någon exakt tid du ska vara framme, för då har du faktiskt ingenting att stressa till. Det är som sagt bättre att ta det lite lugnt och hålla sig på de lite större vägarna som faktiskt är säkra i många fall. Mitt tips blir att alla tittar upp nu på sin hastighetsmätare och kollar att den är där den ska vara. Det blir mitt tips. Det var roligt. Tack. Jag vill också berätta att man kan faktiskt chatta med er. Det är väldigt olämpligt om man är den som kör. Men övriga i bilen som har tips och vill höra av sig, då kan man på något sätt chatta. Vem har vi förklara hur det här går till? Ja, det är ganska lätt. Man tar sig in på Sveriges Radios hemsida, sverigesradio.se. På första sidan där så hittar man länken in till trafikchatten, så det är bara att klicka in sig. Så kan man se vad som händer runt om i hela landet, för många reser ju lite längre sådana här dagar eller i dag. Så kan man också kanske eventuellt ställa en fråga.
Du Maria, vad är numret man ringer om man har något på hjärtat? Ja, då är det som alltid 020 999 444. Jag säger tack Karin Åslund, Tova Julin och Maria Mattsson för att ni var med.